Ja, marknaderna börjar ana dubbelsänkning i USA och Stockholmsbörsen är på gott humör. Och det är lite mer försiktigt för terminerna på Wall Street. Men Nasdaq ser ändå ut och tar igen etappet från igår. Vi startar om en stund. Ni är varmt välkomna till Börskoll denna tisdag. Glädje, skutt, Dometic rasar efter vinstvarning. DI:s Julia Forsberg om vilka bolag som kan stå på tur. Och så snackar vi krypto där Virtuens vd Kristoffer Kock ser flera triggers framöver. Vi börjar i SKF som ska knoppa av fordonsverksamheten, lyfter 6%. Planen är att den separerade verksamheten ska noteras på Stockholmsbörsen under första halvåret 2026. En process som mognat fram enligt vd Rickard Gustafsson. Ja, men det här vi kan konstatera att det är ju två skilda verksamheter med väldigt olika dynamik. Och det är två fina företag, verksamheter med en lång erfarenhet och en fin historia. Och vår bedömning är att ett tydligare fokus kommer att skapa två världsledande verksamheter inom sina respektive segment. Jag påminner också om att det är ju inte helt nytt det här, utan redan 2022 när vi lanserade våran strategiska ramverk Intelligent and Clean Growth, som vi döpte den till. Ja, då sa vi det att ambitionen var också att skapa ett mer autonomt automotive för att skapa större strategisk flexibilitet. Och sen där har vi jobbat på det. Vi har drivit ett aktivt arbete i den riktningen och nu känner vi att vi kan ta steget fullt ut och sikta mot ett separat bolag med en ambition att också börsnotera det under 2026. Så att idén är att vi tror att fokus kan skapa ett bättre värde för våra kunder, bättre för våra medarbetare och också naturligtvis vara intressant för våra aktieägare. Det är en hel del frågetecken som kvarstår, till exempel hur det ska gå till rent operationellt att knoppa av. Och vd Rickard Gustafsson säger att frågor om finansiella mål och en ny vd är för tidigt ställda. Oavsett så är det helt rätt sak att göra enligt Paretos analytiker Anders Roslund som tror att kurslyftet sträcker sig längre än bara till idag. Det här är någonting som verkligen kan få fart på SKF-kursen i framtiden, inte bara idag, utan grundlägga en ren industrikoncern med en marginal på kanske 16% eller bättre. Och sen en bildivision som förhoppningsvis också kan leva sitt eget liv. Det här är klart positivt. Ja, och vad är det, liksom, vilka blir de största fördelarna för liksom kullagertillverkaren? Ofta så vet vi ju att det kan bli ganska fina liksom avknoppningar. Det har vi sett prov på många gånger på Stockholmsbörsen. Men för SKF och liksom kärnverksamheten? Jag tycker framförallt att de kan investera mer i sin industriprofil. SKF har ju varit ganska defensivt de senaste åren när det gäller att förvärva sig till tillväxt och gå in i nya områden. Tvärtom så har man ju faktiskt skalat bort olika saker på vägen här. Och jag tror att det blir ett mer tydligare industribolag och en tydligare strategi om vad den delen vill göra i framtiden. Men är det rätt att knoppa av eller borde man ha försökt sälja det här till någon annan? Jag tror att det kan vara bra att knoppa av det därför att separationen är, om man ska säga något negativt, så är de här fabrikerna, de ligger sida vid sida eller oftast exakt samma fabriker, så att separationen är inte alls lika lätt som i många andra industribolag där det är helt olika produktgrupper. Det här är en integrerad process så att den kan bli ganska tuff den separationen, och det kan ju vara bra då att det är två bolag med en gemensam ägare i alla fall till en början. Ja, och verkar ju som att ägarna, däribland FAM, tycker att det här är någonting positivt också. Jag tänker att det är viktigt i det här läget att man just får med sig storägarna. Ja, men det här är ju en förutsättning självklart. Men jag tror just att separationsarbetet underlättas av att det är en avknoppning och inte en ren försäljning.
För det kan ju vara så här på resans väg när det här ska separeras att det kan bli många frågor om hur den här separationen ska gå till och hur man fördelar kostnader och så vidare. Det blir omvända synergieffekter så att säga, så att det får man inte glömma bort. Nej, och det är frågor som vi också kommer att ställa till vd här alldeles strax. Mm. Men vad säger du om fordonsverksamheten då? Ser du att den är liksom tillräckligt kraftig i sig själv för att kunna möta konkurrensen på marknaden? Alltså tanken är ju redan nu att fordonsverksamheten ska vara mer avsmalnande. Man gör sig av med olönsamma delar till fossildrivna bilar och har kvar det som går till elbilsmarknaden. Och där satsar man ju på keramiska lager till exempel. Så att det är väl en möjlighet att det blir ett mer spetsigt erbjudande, men å andra sidan ett mer lönsamt erbjudande. Och nu är det ju väldigt tidigt i processen, men vad ser du fram mest emot? SKF som blir kvar eller avknoppningen? Det är klart att det är SKF som blir kvar som blir det bredare bolaget och som förtjänar en uppvärdering. Bildelen kan ju också leva sitt liv, men har ju inte samma breda strategi utan mer en spetsstrategi. Och vad säger du om kursreaktionen då? SKF är ju upp 6%. Vi startade den här intervjun med att prata just om att det här var efterlängtat. Ser du att det här liksom lite i nyhetens behag, eller du ser ändå att det här gör att värderingen på SKF borde vara en annan? Absolut, det här kommer ju bli startpunkten för att vi analytiker och förvaltare tittar på bolaget med nya ögon och ser vad är de här delarna värda. Och min tro är absolut att de här delarna är värda mer än vad bolagets aktiekurs är idag. Och det visar ju och att den här uppgången kan fortsätta. Ja, vi har en Stockholmsbörs som stiger när marknaden allt mer prisar in en 50-punkters sänkning från amerikanska centralbanken imorgon. Sannolikheten har senaste dagarna ökat från dryga 30% till 65. Och det verkar vara idag som aktiehandlarna vågar tro på det. OMX30 nästan upp en hel procent och 26 av 30 storbolag stiger. SKF inte helt oväntat i topp, men även Kinnevik, Nibe och Sinch hittas i toppen på mellan 2-4% upp. Mot strömmen går Essity med en nedgång på 1,5%. Teleoperatörerna de går lite olika håll idag. Telias riktkurs har höjts till 38 kronor från 34,50 av DNB med upprepad köprekommendation. Medan Tele 2 då handlas ner istället på DNB-analysen där rekommendationen sänkts till behåll men med en försiktigt uppskruvad riktkurs. Dometic tappar 10% på en vinstvarning, men det får ni mer om alldeles strax. Även Thule och Kabe hänger på ner här 5 respektive 2%. Och så har vi försvars- och it-bolaget Mildef som upprepat sitt lönsamhetsmål om en ebitda-marginal över tid på minst 15% och siktar på att nå det nästa år då tillväxten väntas accelerera och aktien stiger nästan 5% idag. Och så har fastighetsbolaget NP3 gjort en riktad nyemission om 4 miljoner stamaktier till en teckningskurs om 250 kronor per stamaktie och ni ser aktien tappa dryga 4%. Som vi hörde så rasar Dometic tvåsiffrigt efter vinstvarningen där bolaget räknar med att den organiska försäljningen för tredje kvartalet minskar med omkring 15% jämfört med samma period för ett år sedan. Det är ett resultat av bland annat lägre konsumtion. Men vi förväntade oss efter en tydlig förbättring i Q2 mot Q1 både på service eftermarknad och distribution att de skulle fortsätta utvecklas positivt. Men det vi har sett i juli, början med juli och framförallt i augusti, att det har vänt ner. Och det har en större påverkan naturligtvis på våra siffror. Så det är egentligen en djupare nedgång på OEM och en vikande efterfrågan på service och eftermarknad och distribution som visade ett tydligt steg framåt under Q2 i förhållande till Q1.
Och en längre version av intervjun med Juan Vargas finns på di.tv. Nu har vi fått in Julia Forsberg, analytiker på DI här i studion. Välkommen. Tack så mycket. Vi har ju här att det var en förbättring i Q2 som tydligt har vänt ner under tredje kvartalet och visibiliteten framåt minskar. Vad är det som händer i Dometic? Ja, men det här var ju ett rejält bakslag och det som kanske framförallt var oväntat var just det här att marknaden för service och distribution försämrades. Det här inom OEM var man ändå ganska beredd på. Och sen kommer vi få mer detaljer också när hela rapporten kommer och kanske se hur olika marknader utvecklas. Men jag kan väl tänka mig att kanske den europeiska marknaden också har försämras. Men som sagt, ganska oväntat det här med service och eftermarknad skulle jag säga. Mm. Men skulle du säga, är det här Dometic och företagsspecifikt eller är det liksom marknaden i stort som har det tuffare? Så det är ju en svag marknad och konjunkturen behöver vända uppåt för att det ska bli bättre för Dometic. Och det är också väldigt, det är ett svårt konjunkturläge och svårt att avgöra hur länge det här kommer pågå. Och det gör ju också att återförsäljarna blir lite mer försiktiga och det ser vi också, det såg vi på Husqvarnas vinstvarning också, att de vill inte riktigt bygga lager, så det är svårt att förutse hur länge det här kommer pågå. Men jag ska säga att det är en svag marknad. Mm. Jag menar, som du är inne på, i förra veckan så vinstvarnade Husqvarna, vi har även sett IT-grossisten Dustin komma med en vinstvarning. Vi ser Thule backa idag. Där har vi inte fått en vinstvarning och enligt analytiker så är det här ett överdrivet ras. Men hur ser du på liksom risken att Thule också skulle behöva vinstvarna eller liksom går mot en svagare marknad? Alltså de lär ju känna av det här också, just att konsumenten är återhållsam och att återförsäljarna är försiktiga. Sen är ju Thule lite mindre cykliskt, de brukar klara sig bättre så att jag tror inte att det har slagit lika hårt mot Thule. Men jag skulle ändå säga att det går inte att utesluta att det kommer en vinstvarning där också. De har ändå liksom exponerade mot delvis samma marknad i alla fall. Mm. Nej, men, och vi har ju börjat få då en hel del vinstvarningar för tredje kvartalet. Jag funderar lite på vilka sektorer eller kanske till och med liksom bolag där vi borde eller kan förvänta oss en svagare rapport i och med att vi liksom inte har tröskat igenom räntesänkningarna som vi behöver komma eller få in för att ja, men kanske att konsumenter kommer vilja spendera lite mer. Men jag tänkte att vi ska kolla på några bolag. Mm. Och då har vi tittat lite mer på liksom, ja, men Thule pratade vi om och så funderar lite på liksom, hur det ser på Mips. Det är också lite samma genre till exempel. Ja, precis. Så Mips är väldigt intressant. Och om man börjar kolla på värderingen är ju skyhög så att det finns ju ändå förväntningar om att man ska återgå till den här snabba tillväxten och höga marginaler. Och de har haft det väldigt tufft efter pandemin, men under förra kvartalet så såg vi ändå en vändning med en stark tillväxt. Och de menade då att marknadsläget och lagersituationen har förbättrats och då borde ju det här fortsätta i tredje kvartalet. Men jag kikade också lite på hur förväntningarna ser ut då inför tredje kvartalet. Och analytikerkåren räknar med en tillväxt på hela 60% och det känns kanske ändå lite väl optimistiskt med tanke på att det ändå är en tuff konjunktur och det är svårt för de här konsumentbolagen. Så att, där finns det nog en risk att det kan komma vinstvarning. Mm. Och andra bolag som har haft det tufft efter pandemin, Byggmax, BOG, liksom hela renoveringstrenden kom lite på skam. Ja, precis. Och kollar man Byggmax så väntas de vända till tillväxt här under tredje kvartalet. Och det tror jag kanske också är lite väl optimistiskt. Och det kan nog dröja till liksom nästa högsäsong innan det där tar fart ordentligt igen. Konsumenterna är ju som sagt mer återhållsamma, man kanske skjuter de här större byggprojekten på framtiden. Och kollar man på BOG så är det lite samma trender. Skillnaden där är väl att förväntningarna är lite lägre. Vi brukar ju också prata ganska mycket klädbolag när du är här i studion. Så jag vill också höra lite hur du tänker på, liksom, jag tog fram H&M, Boost, RVRC. Här i H&Ms fall har vi pratat otroligt mycket om marginalerna. Mm. I Boosts fall så pratar vi ganska mycket omvända vinstvarningar. Vad tänker du för de här bolagen under kommande kvartal? Ja, alltså H&M kom ju i princip med en omvänd vinstvarning i förra rapporten och flaggade för att det kommer bli svårt att nå det här marginalmålet. En vinstvarning? Ja, precis. En vinstvarning. Förlåt, jag sa fel. Men ja, vinstvarning.
Men det kommer bli svårt att nå marginalmålet, flaggade de för. Och det handlar ju dels om det här med att faktorer som påverkar inköpspriserna, att de har vänt till det negativa. Men det handlar också om att man får inte vart på försäljningen. Och det har ju varit ett problem för dem väldigt länge. Och där kan man inte bara se att det liksom är en svag marknad, utan det är ju specifikt för även H&M. Och de har ju liksom nu börjat vidta åtgärder för att man ska bygga om butiker och man ska flytta en del av produktionen närmare och sånt där. Men det tror jag kommer få en effekt längre fram, så att man får ändå räkna med att det, ja, men tredje, fjärde kvartalet blir svagt. Mm. Och Boozt har inte samma utmaningar som H&M kanske? Nej, de har lite annorlunda, men det som är utmanande för dem nu, dels så har de ju väldigt höga jämförelsetal under hösten, som vi var inne på där, har vi fått omvända vinstvarningar har vi blivit vana med. Och det kanske blir svårt i år just på grund av de här tuffa jämförelsetalen, men också att man har flaggat för att det är brist på kampanjvaror. Och det är väldigt viktigt för dem att ha en bra tillgång på kampanjvaror under liksom Black Friday och julhandeln och allt det kommer igång. Så det tror jag kan tynga lite för dem. Mm. Och till sist då, kastar jag med RVRC. Det är ju ett bolag som framförallt prioriterar tillväxt. Det tänker jag, blir det gynnsamt då för dem i det här läget när man har det som en sån uttalad ambition? Alltså det är såklart att de mår ju också bättre av en starkare marknad och starkare konsument. Men deras fördel är att de har etablerat sig på så många marknader. Och de är fortfarande ganska små på många av de här marknaderna och kan växa sig större. Men sen har vi också sett senaste kvartalen att de har visat tillväxt även i Norden. Och det är ju bra. Men det är framförallt den här internationella expansionen som driver deras tillväxt. Mm. Ja, det är spännande. Det är mycket att fortsätta hålla koll på. Stort tack Julia Forsberg för att du kom hit. Tack så mycket. Vi tar oss från konsumenterna till kryptovalutor där både Bitcoin och Ethereum ju fått godkännande för börshandlade fonder. Men trots det så har den här branta utvecklingen kommit lite på skam. Christoffer Kock, vd för Virtune som arbetar med att erbjuda tillgång till kryptovalutor. Han berättar vad han ser för intressanta händelser framåt. För att kolla på viktiga triggers här framledes så har vi givetvis räntebeskedet, och där som vi har sagt vid tidigare tillfällen så är krypto fortsatt en risk-on-tillgång som har en tendens att svara bra på lägre räntor. Så det är givetvis något som är en positiv sak för kryptomarknaden i sin helhet. Så hellre en dubbelsänkning på onsdag än en 25-punkters? Inte helt säker på det, för att en dubbelsänkning kan också leda till att vi ser en tillfällig nedgång i kryptomarknaden om det istället skapas en oro i marknaden att Fed behöver ta till så drastiska åtgärder på sänkningarna. Så att jag tror att kryptomarknaden svarar nog bättre på att vi ser 25 punkter under morgondagen då. Och sen har vi ju ett USA-val också på gång. Vi vet att Donald Trump jobbar hårt för att liksom blidka kryptoälskare där ute. Hur är det med Kamala Harris? Ja, men precis. Och Trump har ju verkligen tagit en väldigt tydlig position där och har väl sett någonstans att var femte amerikan ungefär äger krypto i någon form, och han vill se till att attrahera den väljargruppen. Harris-kampanjen har ju inte tagit en lika tydlig position mot krypto, men de har ändå visat att en positiv approach i vissa hänseenden. Man har bland annat haft ett initiativ med Harris for Crypto. Så jag tror att oberoende av vilken kampanj som går vinnande ur valet, så tror jag att det kommer bli ett positivt för kryptomarknaden i det långa loppet. Och under 2025 så förväntar sig många att vi ska se att det ska finnas ett kryptoregelverk på plats i amerikansk marknad, vilket vi redan har nu i EU genom den så kallade MiCA-förordningen. Och när det finns ett regelverk på plats så kommer det också gynna kryptomarknaden med tydliga spelregler. Så ingen större nedsida oavsett vem som väljs, men en större uppsida på Trump? Ja, det får man nog säga att det är. Vi har ju Solana ETF-er som vissa emittenter har ansökt. Och många hoppas ju nu att vi inte bara ska stanna med Bitcoin och Ethereum, utan att det ska rulla ut fler ETF-er på olika kryptotillgångar framledes. Och vinner Trump så har han ju sagt tydligt att man ska byta ut den som är share på SEC. Och då skulle vi faktiskt kunna komma och se ett godkännande av Solana ETF-er under 2025 också. Vilket kanske inte ser ut att vara lika troligt just nu med Harris då.
och det skulle vara positivt för Solana, men hur skulle det tas emot för de andra kryptovalutorna så att säga, om det blir ett ytterligare godkännande för en ETF? Ja, nej, men jag tror att det man kan säga som har hänt då är att Bitcoin och Ethereum har ju ofta satt sig i sitt egna fack eftersom de är så pass mycket större än övriga kryptovalutor. Så att väljer amerikanska SEC att börja godkänna kryptovalutor som underliggande för ETF för bortom Bitcoin och Ethereum, så ser väl många det ganska naturligt att utvecklingen därefter blir att godkänna fler ETF-er. Och många hoppas ju, vilket också är något vi redan har i Europa, men att vi till exempel ska se index krypto ETF-er i USA i framtiden, där man investerar mot en korg av olika kryptotillgångar. Att det är den utvecklingen som många hoppas på att vi ska se. Men Solana är en bit bort fortfarande. Om du nu avslutningsvis får välja då mellan Bitcoin eller Ethereum på så att säga resten av årets sikten, vilken ser mest attraktiv ut tycker du? Oj, det är en svår fråga. Fram tills, från och med nu tills årsslut, då skulle jag nog säga att Ethereum har en uppsida, för att Ethereum, man ska nämna det också med ETF:en i USA, så har de ju haft utflöden på över $500 miljoner. Och en orsak till det har ju varit Grayscales Ethereum ETF som har haft 10 miljarder i förvaltat kapital, där det har varit konstanta utflöden som också haft en stor påverkan. Det vi såg på Bitcoin också. Ja, och där har vi sett nu att nu börjar ju faktiskt flödena i Ethereum ETF:erna stabilisera sig, samtidigt som vi ser att allt inom decentraliserad finans börjar ta fart allt mer. Så det sammantaget gör att jag tror att Ethereum har ett skapligt starkt case framför sig nu resterande del av 2024. Biko med verksamhet inom 3D-bioskrivare och bioautomation faller 10% idag. Bolagets kapitalmarknadsdag började för en dryg timme sedan, och det vi vet hittills är att bolaget upprepar sina finansiella mål, och så ska man presentera sin uppdaterade strategi som innehåller nya affärsområden, ny vision och mission. Bolaget har ju gått starkt inför kapitalmarknadsdagen, så kanske är det lite vinsthemtagning vi ser idag. Trots dagens ras är aktien upp 12% på 5 dagar. Small cap-bolaget Immunovia, som arbetar med att förbättra diagnostisering av cancer och immuna sjukdomar, de närvarade igår kväll vid amerikanska cancerforskningsorganisationen AACR speciella konferens om bukspottkörtelcancer. Och man fick där möjlighet att presentera detaljerade resultat från deras studie kring att då upptäcka just bukspottkörtelcancer i stadium 1 och 2. Och de positiva resultaten var ju redan kända från ett pressmeddelande den 1 augusti, men marknaden verkar gilla vad den fick höra vid konferensen, och aktien stiger nu uppåt 40%. Imorgon så är det dags för veckans stora makrohöjdpunkt, eller ska vi bara säga höjdpunkt, punkt. Jerome Powell ska justera räntan för första gången på över ett år. Vi vänder oss till Ylva Johansson för att se vad mer som står på agendan. Ja, på onsdag öppnar börserna i Fastlandskina upp igen. Hongkongbörsen håller däremot stängt för firandet av månfesten. Här hemma i Stockholm så är dock börsen öppen precis som vanligt. Här ser vi också fram emot att få arbetslöshetssiffror från SCB för augusti, som väntas visa på en liten nedgång till 8,5%. Kanske är det här också något som Riksbanken kommer att prata om. Direktionen har ju nämligen sammanträde. Vi får också brittisk inflation, så här inför Bank of Englands räntebesked på torsdag väntat det att inflationen ligger kvar oförändrad på 2,2%. Veckans stora huvudnummer är ju också klart räntebeskedet ifrån amerikanska centralbanken Fed. Det blir ju den första räntesänkningen från Fed vi har att vänta på 4 år. Och enligt en sammanställning ifrån Bloomberg så är osäkerheten inför det här beskedet på en historiskt hög nivå. Samtidigt så har förväntningarna på en dubbelsänkning från Fed, alltså en sänkning med 50 punkter, ökat rejält de senaste dagarna, från cirka 30% i förra veckan till nu på cirka 65%. Allt fler röster har ju också hörts i marknaden senaste tiden om att det kommer behöva just en dubbelsänkning för att man ska kunna mildra riskerna på arbetsmarknaden. För Fed-chefen i New York till exempel, Bill Dudley, han har varit inne på det här. Samtidigt har flera demokratiska senatorer i ett brev varit ute och uppmanat Fed att slå till på en trippelsänkning till och med. Så att, ja, ett otroligt spännande besked vi har att vänta imorgon, med andra ord, även om det mesta just nu pekar på att det blir en sänkning med 50 punkter.
Ja, det blir superspännande att se hur börserna reagerar imorgon. Redan idag är det ju ganska muntert, Nike. Ja, men det får man säga. Stockholmsbörsen är upp över 1%. Wall Street ser ut att lyfta vid öppning. Så det känns ju som att vi börjar få lite risk on igen. Även om vi då får en hel del vinstvarningar. Mm, spännande program imorgon helt klart. Vi ses imorgon klockan 14 och sen naturligtvis har ni Börsmorgon 8.45. Hej då.